höra. Jag skulle ha dig i Nacka, men... Jag hörde det. Vad sa du? Nicki Minaj. Va? Vad säger du? Att det blir vadå? Party på Roblox. Party. Pool party. Pool party Roblox. Woo! Ja! Du är inbjuden såklart. Yay! Yay! Jag hittade en stegsvagn! Oväntat. This is route 14 to Tavy Central. Ja! Nästa hem! Då mot hemsen till dörren har stängts. Next stop, Östermalmstorg. Interchange station for the T13. Morby Centrum Nalby. Ja, C14 är ju alltid trafik. 14 to Tavy Centrum. Så det är mycket möjligt att jag kör C6 varje dag. Jag kör alltid de gamla tågen. De har... Ja, den där stäng. Next stop, stadium. Interchange station for the T13. Morby Centrum Nalby. En arbetståg, åh oh, nej! Vad ska man annars, vad ska annars bli utav det? This is route 14 to Tavy Centrum. Next stop, Tekniska Högskolan. Interchange station for the T13, Morby Centrum Nalby. This is route 14 to Tavy Centrum. Universitetet. Next stop, Universitet. Interchange station for the T13, Morby Centrum Nalby. This is route 14 to Tavy Centrum. Hur kan det vara möjligt? Next stop, Birkshamra. Interchange station for the T13, Morby Centrum Nalby. This is route 14 to Tavy Centrum. This is route 14 to Tavy Centrum. Thank you.
Next stop, Danderyd Shukas. Interchange station for the T13, Morbi Centrum Nalbi. Passengers may change to the T13, Morbi Centrum Nalbi at Morbi Centrum station. This is Route 14 to Tabi Centrum. Next stop, Morbi Centrum. Interchange station for the T13, Morbi Centrum Nalbi. Passengers may change to the T13, Morbi Centrum Nalbi at Danderyd Shukas station. This is Route 14 to Tabi Centrum. Wow. Wow, vad bra. Interchange station for the T14, Tabi Centrum Fruengen. This is Route 14 to Tabi Centrum. Albino. Interchange station for the T14, Tabi Centrum Fruengen. This is Route 14 to Tabi Centrum. Next stop, Roslags Nasby. Interchange station for the T14, Tabi Centrum Fruengen. This is Route 14 to Tabi Centrum. Oh.
Tavi Centrum. Interchange station for the L28, Osterstar Tavi Centrum and T14, Tavi Centrum Fruen Gen. This route will be changed to Route 14. Passengers to Liljeholmen, please take this train. This is Route 14 to Liljeholmen. Avstigning för samtliga resenärer. Tåget tas ut trafik. Ingen positiv till det tåg. Det tåg kommer tömmas och tas ut trafik. Avstigning för samtliga resenärer. Tåget tas ut trafik. Se till att ni har med alla era värdesaker innan ni lämnar tåget. Make sure you have all your belongings with you when you leave the train. Vad sa du för någonting? Vem är det som kör tåget? Ja! Igen! Först så har vi sett en C14 köra. Sen när du körde C14 endast till Alby från Aspudden. Så var det samma sak. Ja! Täby centrum. Nej, det ska tas... Tyvärr ska det tas ut trafik nu. Så, vad gör vi nu? Så, det är bara att vänta på nästa tåg, andra sidan plattformen. Så kommer mot Fruängen, VT-centralen. Okej. Okay. Vad sa du? Teleportera dig raka väg till Ortplan. Absolut. Jag vill att du ska teleportera dig. Vänta, kan inte random före köra tåget tillbaka? Ja, men jag vill filma när den åker. Men det är på andra sidan plattformen. Nej, det står Fruängen där. Det står terminating here. Ja, men varför står det Liljeholmen då? 13 minuter. Terminating here, det är den som tas ut trafik. Och Liljeholmen, det är den som kommer ta evigheter. Kolla! Ja, men det är den som ska tas ut trafik. Som det står här. Terminating here. Varför går den om 13 minuter? Den kommer hit om 13 minuter och ska tömmas. Och det är säkert samma... Det är säkert samma... Men den ska tas ut... Nej, men tyvärr, den ska tas ut trafik. Men rusningstrafiken har tagit slut. Det är därför. Jag förstår. Men fråga för random förare, vad fan är det som är fel? Men, det finns ingen möjlighet att du kan köra tillbaka med den där. Måste du vänta så här länge på nästa tåg? Ni får bara ha kött på benet helt enkelt. Ni får tåla mod. Ja, tömmer hela tåget och ska köra den hela vägen från Täby till Nyboda. Herregud. Vad med den? Spring då, hoppa på. För jag ska inte märka något. Ska du åka med den hela vägen ur trafik? Hon kommer märka. Och kommer märka! Hallå! Backa! Hejdå! Ta hand om er! Detsamma! Hejdå! Hahaha!
Ja! Och så åt oss att backa! Och så åt oss att backa! När dörrarna skulle stängas! Hon märkte oss! Kevin, du skulle ha stannat längst bak. Så skulle tåget vända. Och så skulle hon inte märka någonting. Ja, det var lite dumt att vi gick av. Varför sa hon? Varför sa hon backa? Klockan är 21. Ja. Klockan är 21. Jag tror hon är idiot i huvudet. Nej, hon behövde uppfylla sitt arbete, hon behövde göra sitt arbete, sitt jobb. Vad är det så? Man kan inte köra in folk i ett tåg som är i trafik. Om hon kommer se, hon kommer få betala, annars hon får hon sparken. Jag har faktiskt åkt med ett tåg ur trafik. Ja, på riktigt! Ja, på riktigt. Så åkte jag med ett tåg som stod i trafik. Fast den stannar på alla stationer. Aha! Den åker bara så... Alltså från Norsborg åkte den hela vägen upp till Mörby centrum. Och sen från Mörby centrum raka vägen ner till Fruängen. Alltså det var jag ombord. Det var jag lovar. Det var bara jag, Gabriel, Oskar, Erik... Alexander Williamson och min brorsa och min, alltså typ, alltså alla. Det var, vi hade en sjukt fest. Wow, var det på en CX-tåg? Vet du vad? Det var, va? Var det på en CX-tåg? Det var en C20. Ja, ah, vart åkte ni då från någonstans? Den åkte Norsborg till Mörby centrum och sen till Fruängen ur trafik. Och vet du vem som körde den? Vem gjorde det? Den tågföraren. Tågföraren? Arvid eller? Va? Var det Arvid? Nej, det var den här sjungande tågföraren som Assi såg. Aha! Just det. Som sa, tåg mot Ropsten, mot Ropsten. Det är tid för avgång, vändningen tar plats. Se upp för dörrarna och dörrarna stängs. Alltså det var konstigt. Det var skitkonstigt, jag hittade honom. Jag ska visa dig en videoklipp. Det var när jag var i T-centralen. När jag var i T-centralen så såg jag honom. Aha. När jag var i T-centralen, jag åkte med honom. Så jag var i T-centralen, jag var på väg.